110 millioner kroner venter til en eventuell alenevinner denne lørdagen. Det tidenes jackpot i V75, og vi får litt svensk assistanse her i Vinn eller Forsvinn. Bo Ekløf, hvor utfordrende er denne omgangen? Ja, det ser väldigt svårt ut. Det är nog så att det är olika spikförslag i mest varje lopp på svenskt håll också. Så jag kan förstå att det ställer till lite problem för norsk. Och över 76 miljoner kronor extra i syvepotten, Stian. Det betyder att kommer man igenom här så blir det nästan garanterat goda pengar. Ja, då blir det nämnt virkelig. Det är utfordrande, krävande och vanskligt, men du verden så morsomt så vi må få med både naboen och onkler och tanter och alla må vara med och delta i V75, for nå det masse penger å spille om, og flotte forutsetninger å være spiller. Det det, og Bjørn Goop, han har to favoritter i spillet. Den første kommer i V75, 1-11, Raja Silvio Espen. Går du hardt ut og spiller banker allerede på direkten? Nei, det gjør jeg ikke. Var jo syk sist, nummer 11, Raja Silvio, og gikk jo bra løp før det. Det en vinner, altså vi vet jo, vi har jo måtte prøve å få det god på flere ganger. Det ikke lett, han kjempegod, og har sikkert Raja Silvio i orden igjen nå da, når den kommer ut igjen. Nummer 10, Claude Debussy, synes jeg en hest som må regne seg dette laget. 14, Hobby det litt, og han ligger lavt Vestholm, men det også en hest som bra, og så har et par på strek her. Du har en Messiah, en treåring som kanskje litt tøft, men vel fort T-testen. 9, Allowable, så den slo jo Raja Silvio når den var syk sist. Og gikk en bra avslutning. Det en åpen innledning, jeg må gardere. Der virker han. Rødt. Ja, jeg forsiktig om han. Claude Debussy, hest nummer 10, det jeg helt sikker på den beste hesten. Kan hende jeg bestemme etter oppvarming på lørdag. Hvis denne varme finnes, kan det være en spik og en banker. Så banker alternativ for meg, 10 Claude Debussy. Om hesten fungerer travmessig, det det som avgjør alt. Ja, Raja Silvio tørs ikke jeg heller legge som banker. Jeg tycker at han är lite utlämnad med femte spår i volt också. Att han kan komma struligt iväg där och bli lite hängande och få jobb i inledning. Ett stort drag för mig är KP-Tex nummer 3. Jag tycker att hästen ser bra ut. Blir barfota runt om nu. Han gått barfota fram mest tidigare. Gick ett bra lopp senast efter en hård öppning som slutade i galopp. Och sen kom han tillbaks bra ändå till slut. Annars har ni väl nämnt allihop de som man brukar ha med sig. Claude Debussy, Raja Silvio och Hobbeliton. Hobbeliton är faktiskt en väldigt bra häst på 2-1. Trots den franska stammen. Många tror att det är en lång distansare. Men han har bra statistik på 2-1. Så Messia tror ju Daniel Redén att det är spets och slut på. Men jag skulle vilja säga att Daniel Redén är ju tämligen orutinerad att köra via 75 volt start och spåret. Så där får man ju tänka på lite grann. Men skulle han pricka starten och hålla upp så kanske det är en bra vinnare. Men jag värderar att gardera ordentligt här. Ja, men röd favorit blev det i den första avdelningen. Vi går till V75-2, ett lärlingslopp. Vår favoriten står på 20 meter tillägg 10 maintainability. Bo. Det är dagens rödaste för mig. Jag tror att hästen är bra. Jag tror att han har en bra kusk. Jag tror att han har ett bra springspår på 20 som gör att han kommer att sitta bra till direkt. Men det måste verkligen fungera. Om inte jag är helt ute och cyklar så är det ett sto som har haft korsförlamningsproblem och liknande. Det kan bli regn, det kan sätta ner hästen. Och den banan på Eskilstuna är inte rolig om det blir dåligt väder, det kan jag ju tala om. Däremot så tycker jag att en häst som Blue Star Champion som aldrig sett så bra ut, han är 8 år nu. Har alltid visat för mig att det är en klasshäst, men han har aldrig visat sig vara i det skicket så att han får visa sin rätta talang. Nu är ny regi och så ville Karel Lachter så ser hästen bara bättre och bättre ut. Och för mig är det ett klart bidrag till bankcentralen. Jag är enig, maintain ability syns jag har ett tufft löp på papiret. 15 Great King Wine må ju... skal jo være den klare favoritten i løpet motstandsmessig ned en liten klasse, og hesten er god på alt, en ordentlig god hest i løpet selv, og man skal hente 40 meter. Farta i dag, men vi ikke helt utdrag i dag. Der kommer den, vi må trykke hardt. Nummer 15, Great King Wine, er favoritten også for meg. Team Maintainability, en god kusk, et fint spor, og havner sikkert bra på det. 14, Den og Warlock var jo god sist, den gikk jo kjempebra siste runde, og
De skal hente 40, da. Det ikke lett. Hestene 6, 7, 8. Cabanos, Ready Zappa, Melibes. Det hester som absolutt kan være med her. Jeg har ikke noe særlig tru på strekhestene. Da går vi til V75-3, som et gulddivisjonsløp. Fire hester har alt spillet her, og allermest det på to Make the Mark. Det en banker, Stian? Nei, for meg så det ikke det. I en veldig krevende V75-runde så må jeg spille en alenestrek her. Og det blir på nummer 9 Nadal Brolein, på grunn av at jeg tror det den mest formsterke hesten av disse for dagen. Milligan School har jo hatt en hel rå sommer. Jeg synes det kan virke som at hesten på vei litt ned formmessig. Han har jo vært kanongod, så det blir jo litt synsing. Men om han kommer seg til tet, så kan det bli riktig for mitt alenestrek nummer 9 Nadal Brolein, som hentet lengder på Make the Mark oppløpet ned sist og viste seg faktisk bedre enn han akkurat nå. Så jeg har sjanser, 9 Nadal Brolein, jeg spiller han på form, og at det blir riktig for han kontra de andre, for det jevnt mellom disse fire favorittene her. Ja. Jeg kjører blåkobber på Stian. Jeg har også veldig tro på nummer 9 Nadal Brolein. Milligan School, hest nummer 5 i tet, og muligens da 4 Zenith Brick utvendig. Og så tror jeg 9 Nadal Brolein kommer på oppløpet og rekker frem. Denne gangen har jo gått noen syke oppløp i det siste og avsluttet veldig bra. Så det blir min alenestrekk for omgangen. En av dem. Tyvärr måste jag sätta en röd plutt på en av mina favorithästar, Make the Mark. Fantastisk häst och han kommer att bli fantastisk. Ännu bättre nästa år när han har fått starta lite mer i den högsta klassen som han etablerad i. Men nu går han med dojerna på. Jag vet inte hur mycket det gör. Han kommer att tappa lite grann mer från starten när han har gått utan skor. Han får Nadal Brolein klistrad i ryggen. Han drar fram den hästen sista 500-600 meterna i tredje spår. Och Nadal Brolein spurt nu i ett litet fält tror jag fäller avgörande. Det är faktiskt ett bra bankförslag. Nadal Brolein ju mer jag läser på racet. Och som du sa, jag tror att Milligan School kanske kör sig till ledningen och får sin ett brick på sig tidigt. Att de kanske konkurrerar ut varandra lite grann så att det sista biten får vi se Nadal Brolein längst ut. Ja. Då blev det rött på Make the Mark, men en banker likväl i löpet i Nadal Brolein. Vi trycket rött på Björn Goop i V75-1. Är det grönt i den fjärde avdelningen Espen 6 toppspin? Jeg går imot igjen, jeg. Det de to hestene til god på streka. Tre Arvika Bionite, 6 toppspinn som mye spilt. Jeg synes de for mye spilt. Jeg synes det hester på tillegg her som har gode sjanser. De med 14 Veroni, da, som var en derby-stodeltaker. Ble jo toer bak Vam Kronos i kvalen. 13 Gunn Palema avsluttet voldsomt sist. Du har 12 Global Upfront, da, som også har vært ute i litt sånn årgangsløp. 8 Infinity. Den slo jo 13 Gunn Palema for noen starter siden, og den vel ikke rørt i helt tatt, så nei, jeg skal ha på noen neste mot Goops strekhester. Det ser ut som at det ledningen rundt om. Du trykker grønt? Jeg trykte grønt, men nu da? Ok. Man får trykke til ordentligt ibland. Man må gjøre det. Ja. Gjør Goop det også her fra start. Jeg tror det. Ja. Og det er jo sällan man ser at noen kusk overhovedet ikke ens Jorma Kontio prover mot ledningen mot Björn Goop. Utan han brukar få sitta och köra det tempo som han behöver. Motbuden har vi ju fått uppräknade redan. Jag tycker att Global Upfront är en väldigt bra häst med springspår på 20. Dubbla spring har en våldsam anfart med alltså dubbla längden. Det är 20 meter ytterligare än ett springspår. Det är alltså dubbla springfåller som vi brukar säga. Så den kan ha en våldsam fart på kör och vara i närkontakt med starthästarna direkt. Då kan det vara ett bra alternativsträck att ta med sig. Men det känns som att Tospin kommer att leda racet från start till mål. Det blir rødt toppspinn. Men det jo disse Bjørn Goop-favorittene. Det er en fryktelig mann å ha imot seg, for han er best. Og det ikke alltid han trenger den beste hesten for å vinne. Og jeg tror ikke han har den beste hesten i dette løpet. Hvis det toppspinn god, men den må spilles i mot. Nummer 12, Global Upfront, tror jeg vel den beste hesten i løpet, og jeg enig med Bo at den står fint til. Hvis de treffer, Mikael Andersson den som skal snu opp først, og bak der så kommer Vestholm. Jeg håper de får en god start. Hestene 12 og 13 gode hester i løpet. 14 Veroni
en mektig fireårshoppe, men hun står vrien til. Det mye gode hester som har lite spilte. 7 Kiss Me Toma, kuskeforsterket. 8 Infinity, har et bra toppnivå. 9 Poem In Motion fikk Adelsson kjøre sist. Kim Moberg til Erik Adelsson. Det jo en mil forskjell. Nå var laget sist for tøft, men Poem In Motion også veldig lite spilt. Så veldig skummelt løp. Her kan det komme mye rart. Ja, mange motbud. Vi kan også ta med oss at Anton Sverre fra Stalen til Gop hadde vi med oss på telefon torsdag, han meldte lås på sine hester, Arvika by Night og 6 Topspin. 8 Logo Light. Skal vi spille den alene i den femte avdelingen? Det ingen banke. Nei. Den alldeles få igjen, tycker jag, i uppträdandet. Den har ju gått bra i V75 någon gång, men oftast inte direkt. Och nu är det ju väldigt mycket spelat från ett bakspår på 2-6. Han har en väldigt vaken kusk utanpå sig där. Åke Lindblom ifrån start. Han släpper inte ut honom i onödan. Så där kan han få bli kvar hela racet. Jag tror faktiskt att Björn Goop kan leda racet runt om med Jule Extrem. Men en häst som jag tycker om i racet är Global Skipper. Han var väldigt bra på Färjestad för ett par till starter, sen 3 starter den kanske är. Och Jonas Moberg hade hästen i bra skick då. Jag hoppas att han är lika bra nu när han kör själv. Han har avslutat bra varje gång på slutet. Inte fått vunnit lopp, men väldigt, väldigt bortglömd som det känns. Sen är det väl 10 Santis Cocktail, 11 Can Lane som är också väldigt dugliga hästar. Det är väl ganska fint lopp egentligen. Det är svårt att utse någon riktigt bra favorit. Ja, rött på 8 Logo Light som står i chansatta spår och ska ha bort god på 2 gånger. Här ska han in. Jag tror att nummer 1 Jule Extrem leder detta hela vägen och hvis du ser på grunnlaget her, står perfekt inne med lås på 500, 495, og så har det litt vokst seg litt mer inn i grunnlaget og følge enn en par av de andre her. Det har jo 4-åringer, Bo C, S nummer 7, 8 Logo Light, det samme. 11 Can Lane, den har aldri gjort noe bra på distansen, har vel bare en tredjeplass på 5 starter over 2600 meter. 10 Santis Cocktail og 3 Global Skipper er vel de to verste imot som jeg ser, men jeg tror at Goop tar det da. Et nytt åpent løp. Hvis 7 Bo C har form, og den kommer seg foran, så tror jeg den har en bra sjanse til å vinne. En Jule Extrem, veldig bra ved sylkeseieren den 28. august. Fikk hesten en pause, kom ut i monterløpet sist. Jeg synes funksjonen på hesten ikke var helt 100. Fått ny pause for nå å starte. Det er tydelig at og hun står jo helt perfekt inne i løpet, men jeg innbiller meg kanskje at slik sporadisk starting skyldes at de sliter litt med helsa på hesten. Kanskje. Men hun er definitivt god nok om hun leverer opp mot maks. 10 Santis Cocktail synes jeg er den som kanskje er litt for lite spilt i løpet. Liker distansen, virker til å være i veldig fin form og er interessant strekmessig. 11 Can Lane trodde jeg for noen måneder siden ikke skulle duge i denne klassen, men han har virkelig hevet seg et tak. Han var knallgod i Hamburg, hvor han fikk ble kjørt litt stafett mot. Jeg synes han var dyktig to år, og så var det en ergelig galopp for den sist. Formen er fin, og Can Lane er en tidlig strek. Da går vi til V75-6, og Erik Adielsson har favoritten her i 3 Esprit Siso, 2 strake seire. Kommer den tredje her? Ja, det kan den gjøre, for resten er mektig god. Men det er 3 hester som jeg ikke kan spille uten. 5 Stonewashed Diamant, helt rå siste runde sist. Hvis den ikke taper for mye innledningsvis, så kommer den til å slå de fleste til slutt. 8 Håkliff, sporet dårlig. Men hesten er nok vel så god som favoritten Spirit Sisu. Bjørn Goop pleier å løse det meste. Kanskje også spor 8 med Håkliff som er god nok. Og 10 Track Angel. Inntrykket på den sist var helt rått. Så jeg tror det holder med disse 4 i et kvalitetsmessig veldig solid felt. Men Stonewashed Diamant på 8%, det er et godt kjøp. Precis hur spurta är bra senast. Det var väl inget fel på det. Men
Du blev ju till delad seger. Jag vill ha med några andra hästar i racet som jag tycker är bra. Jag tror ju för det första att Atos Race tar ledningen av Dr. Doxy Sense, därför lämnar den hästen. Och då är det precis som övertar. Upp och hoppa, kanske lite bortglömd. Då pratar Million Dollar Rhyme, är jättesnabb om den får rygglöpning. Väldigt vass, men den är väl för vass om den inte får rygga. Ja. Så då blir den för vass för kusken och då drar den. H-Cliff, jänkare, vagn eller säger vi bike. Förra gången för första gången och det var ju en väldig utväxling på upploppet. Och spår åtta, ja då får väl Björn Goop lösa den här uppgiften då. Det kan vara vinnaren i racet om man hittar ner en bra position. För det var grymma avslut på slutet på hästen med barfota runt om. Och Jänka Wagner lyfte honom lite ytterligare. Det var norskt huvudlag också för första gången. Track Angel är en riktigt bra häst. Den vann för ett år sedan, V75 också. Kanske är den årstiden när han trivs hästen. Men den kommer ju upp mot betydligt bättre hästar nu när den vann V75 senast. Däremot tycker jag att Virgil Holtz är en väldigt stark häst. Så får vi det här intensiva körandet som vi kan tro eftersom det är så många hästar med fin form och många duktiga kuskar som är offensiva som är med här. Så kanske Carl-Johan Jeppsson, han har lurat oss förut, får honom felfritt runt sista kurvan. Kan det bara vinna? Ni får inte glömma bort den uppvisningen han hade på Solvalla på lång distans. Han är ju grym när han fungerar. Men spår 12, okej då, kanske blir för vida kurvor och så vidare. Men man måste ju hitta de där som kanske ger lite mer också. Ja, vi trycker rött alla samman här ofta. Det här var en nära grön för mig, nummer 3 Spritzisu. För det syns hästen har varit bra, men det är goda hästar emot. Det är där. Nummer 5 Stormors Diamant var bra sist. Håkliff, hästen måtte, är ju i kämpeform. Du har en Dr. Doxy Sense, 2 Atos Race. Han menar ju själv att med Dr. Doxy Sense att den är bedre, ska vara bedre nå. Rada upp och var kanske inte helt på topp, fått ett löp i kroppen, är rask ut. Vem tar täten, en eller två? Det blir köring i alla fall till att börja med och kamp om positionerna. Så har du hästar som ny output pressure då, som inte har något dåligt häst. Det var ju blev ju två bak med Befire här i Derby kval och Elvin De Lane avslutade bra sist. Så det är ett öppet löp, men utgångshäst, en poäng på ett system nummer 3 Spritzisu. Jag føler det är hästen som får löpet. Adelsson, han är favoriten också i finalen. En Don't Mind Me. Ska vi spela den alene i sista löpet? Var inte han ganska klen senast? När han var trea. Fullföljde bra, skriver de. Ja, fick en stryk av Dear Friend som är med i samma race. Och det var väl ingen glänsande insats, så tyckte jag ändå. Men det är klart, de tror att hästen ska gå i ledningen, att ingen ska köra mot Erik Adelsson, att han får bestämma det här racet runt om. Men Mattias Ljuse, D'Artagnan Sisu, han brukar inte låta indikatorn, reportrarna, journalisterna eller någon annan styra hur han kör, utan han brukar hitta bra lösningar för sina hästar. Och den här hästen är mycket, mycket bättre än vad det ser ut i raden. Jag tycker det måste sträcka emot i alla fall. Sen är det ju ett öppet lopp med många spurtstarka hästar som Mr. Golden Quick och Disco Volante framförallt. Det kanske bästa hästen från sämsta läget och så vidare. Så det var ett bra race. Dear Friend med Iser Holry, det är fina hästar. Många fina hästar. Det här, avslutningsloppen är ju de finaste, kanske intressantaste att se ut sportsligt. Ja, det är inte lätt. Det är heller inte lätt att få den med Rö. Men jag gör ett försök. Rö ska vara i alla fall. Där kommer den. Jag var nära grön på Don't Mind Me på grund av att denna gång så tror inte jag Sandra Eriksson klinker till med Victor Lux. Att den inte springer lös för henne, så tror jag Don't Mind Me kan få köra relativt roligt. Relativt, för det är ju bara goda hästar med i löp, och då tror jag faktiskt chansen är bra för favoriten. Formen pekar upp och fra tät så blir det inte så lätt att slå hästen. T Dear Friend är dog hästen som har skutt upp som en nyttårsrakett när det gäller att utveckla sig, och det är i en ålder av 5-6 år. Det siste året så har hästen blivit voldsomt mycket bättre än det han såg ut till att bli, så jag är imponerad över han, och han kan vinna själv från bakspår. Det klara andra valget, 12 Jewels Boy. Jag förstår inte varför den hästen överhode inte är spilt. Han var ute i ett grasslöp med en helt eländig kurs, god två år gången före. Jewels Boy har väl det som skall till för att kunna slå flera av disse hästarna. Goop, han plötsligt så sitter från spår 12, så sitter han plötsligt fint till han. Ja, han kan sitta fint till, för hästarna 7 och 8 är
Der kommer han. Jeg rask ut, det blir kjøring, tror jeg. Det en Don't Mind Me, jeg har hørt at mange mener at den bare skal ta teten og lede hele veien. Det blir kjøring her, og klarer hun å holde tre viktige luks, usikker. To Dartan Jan Sisu har sittet fast to ganger på rad. Den har bedre form enn raden. Ny Isor Holder, det for meg på en måte en hest som jeg tror kan få et perfekt løpsopplegg herfra. Og den på 7%, det feil. Og da kan du ta med at Sjokolein kanskje var bedre enn Isor Holder i det siste løpet, og den står på 3%. Og det vitner om hvor vanskelig dette løpet er. Ja, og det skal vi også se av oversikten, at det var vanskelig. Det var ikke så lett å trykke rødt i dag heller, og det var litt uflaks, for det ble fryktelig mye rødt. Den eneste grønne hesten vi egentlig har, det er Nadal Broline, og den ikke favoritt. Det ble banker herfra i den tredje avdelingen, og hvis man kun spiller banker på en hest som ikke favoritt i denne omgangen, så blir det fort fryktelig mye penger, Stian. Jo, men det vanskelig. Man vil jo prøve å gjøre det riktig. Men Nadal Broline synes jeg det beste banker på slaget. Også hvis nummer 10 Claude Debussy varmer fint. For den har vært så opp og ned aksjonsmessig. Jeg vet ikke helt hvorfor, men fungerer Claude Debussy, så tror jeg det det beste hesten i V75 igjen. Ja, han bruker galoppere inn på hver tredje start, så det ligger jo i risksonen just nu. Det litt grann samme sak der i andre avdelingen. Om vi ser Blue Star Champion komme ut og støtse fram i värmningen, så vet vi at den verkligen fungerer. Det man ska tänka på Eskilstuna, det är 180-185 meter upplopp, lite kortare än normalt. Innerspåret har inte varit det bästa för att ta ledningen bakom startbilen. Innerspåret brukar vara lite lösare och blir det regn så brukar det fyllas mycket vatten på innerspår. För ett år sedan vann ingen från innerspår, tror jag, på första 10 eller 11 loppet som kördes då på lördagen. Så det, sånt kan man ha med sig så att man ser lite grann och lyssnar på vad kuskar säger som börjar värmer och inför tävlingarna så att man håller i kupongen så länge man kan. För det kan ställas lite olika krav på hästarna. Beroende på väder där och mentality till exempel. Jag är ganska säker på att en korsförlamningshäst att den haft de problemen. Regn, höst, lite kyla och lite kuligt väder och dålig bana brukar inte vara bra för sådana hästar. Därför går jag emot den. Men då vill vi se att Blue Star Champion är lika fin som den har varit tidigare. Det är ju en häst som har varit ojämn i sin tidigare karriär. Så det finns en del att titta på i alla fall. Ja, värmeligen, har du sett på den? Värmningen på Blue Star Champion, är det plus så är det väldigt mycket plus. Värt. Regn. Det blir regn. Ja, det blir det regn? Ja, utsikker jeg. Ja, de sa det tidligt i veckan, men idag stod det att det skulle komma regn på söndagen. Vi får følge med på det også, ja, og følge med på varmingene. Tidenes pott i V75, 16.20 det innleveringsfrist. 12.00 starter vi sendingen her på kanalen. Masse lykke til i kampen om millionene.